Längtar du efter en paus i vardagen och större ytor att röra på dig? Utesalar inspirerar dig att se din närmiljö med nya ögon. Stig in i utesalar med familj och vänner. Titta och lyssna på naturens livesändning i utesalars vardagsrum. Koppla av och njut av naturen med alla dina sinnen. När barn leker i naturen utvecklas det fysiskt, mentalt och socialt. På samma sätt ger den närliggande naturen även vuxna hälsobefrämjande upplevelser. När vi rör oss i naturen utmanas vår balans och våra muskler mångsidigt. Motionens fördelar kombineras med den positiva effekt naturen har på oss människor. Naturen inspirerar till kreativitet. Hitta olika färger i naturen, skapa intressanta konstverk eller forma en mandala. Naturen är fylld av överraskande detaljer. Ta fram din fantasikikare och undersök naturen både när och fjärran. Maten smakar alltid bättre ute i det fria. En picknick ger också möjlighet till en mysig pratstund. Varför inte äta kvällsmål ute? Materialet har producerats i samarbete mellan Allergi-, Hud- och Astmaförbundet, Folkhälsan och Suomen Latu. Vi är alla en del av naturen. Vi ses i utesalar.